throwing smoke. Coolt. En liva. Uppe heaven. Är det de sista två? Det är tre kvar. Shorts tunnel. Hill har heaven. Sista är heaven, AV. Det var han. Snyggt. Nice. Mycket fint. Det finns ju inget Q i Monson. Nej, jag sa ju det. Jävlar, vi fick äta den nu. Åh jävlar, han fick äta den nu. Jävlar vad jag fick äta den där. Jävlar, han fick äta den och en till! Åh, det här är läskigt. Jag försöker få dem att äta saker. Åh, han fick äta. Så kan det gå till. En playground, en playground. Vet mig själv. Snyggt dig själv. Gud, Echo. What the fuck? Oj, jävlar, det är en på sajt. Kit ligger på mitt lik. Bra. Oh, jajamän. Vad i helvete? Jag bara lämnar med. Någon som håller mitt. Nej. Flyt igen. En till. Nära. Åh, oh, jävlar. Sorry. Jävlar vad du fick på. Jag fick massa kills där. Där har vi med oss AK från den här sajten, va? Ja, ah, jag tar upp en. Jag sticker vanliga vägen tillbaka. Jag har ingen armor, kan jag köpa? Nej, inte alls. Jag fick en notis nu sent. Norton, hatar Norton. Varför har du Norton? Jag vet inte. Det är sämst, för det är det absolut sämsta. Hill, vad är jag? Är ni på sajt? Han gör Hild. Var är alla fiender? Där var han. What the fuck? Hild! Vänta lite med den då så att vi får med oss bra grejer. vi diskuterar antivirusprogram och Hild bara klutchar själv. vi har alla vapen nu. Håll ja. I magen här nu när du hör med dig. Bra ställe dock. Hallå. Vänster på skärmen. Jävlar. Sämsta kalen någonsin. Var har du dina ögon i? Oh, jävlar. Flashbang. En headshot. Oh. Två stycken mot CT. En död. Nej, han pushade bakom Anka. Ja, Anka, okej. En är på sajt. Jag vet inte. Åh, jävlar. Ja. Heaven or heaven. Fan! Heaven or sight. Ja. Heaven or hell. Jupp. Han är ju mot heaven. Du säger det. Det här är jättebra. Uppe sagt. Nej. Inte bakom. Jo. Inte bakom. Jaha.
tror han håller den. Jajamän, snyggt. Det där är en ace, gubbar. Och det är den bästa ni har sett den i alla fall. Ace, div. Nej. Åh, du fick han till och med. Ja. Fan vad bra försök. Så otroligt snyggt. Vad fan hände? Ja, det där har varit riktigt där... godlike. Alltså. Det är en lite konstig bana att spela. Hänger de med mig i långa? Nej, för alla göra... sitter bara fast bakom eld. Två nära lång. Ja. En mid. Det är många HS men få kills. Det var ju till HS. Ja, en kill. Rikt. Frågan är om det vapnet kommer flyga hit. Det borde det nästan göra. Kommer det göra om det ligger i mid. Mid. Kom igen. Du dör väl här? Alltså jag orkar. En långa, en mid. Hon har B på det. Och så är det inte ens A. Han levde ända tills då alltså. Han är bakom dig, snett höger. Okej. En kvar. Sista. Oh! Läck. Det var ett bra försök. Det var det. Jag går bak. Okej, bak. Nice. Sista av i ballong. Med bomb. Jag vill kliva. Ja, gör så. Har ni där? Jag gör lite ljud mot dem. Ska kolla dem mot mig. Hilda, alltså. Det här är så jävla lustigt. 3, 2, 1. Nej! Sävda dem inte. Nej! Oh. Ah, det är så då. Det är så tradigt. Plötsligt blev det dåligt. Wow! Oh. Där var du. Ah, han är minus 50, han den andra. Nej. Han är minus 50 då. Snyggt till. Oh. Jag kan behöva lite hjälp på hållarna. AV här. Okay. En kommer från A, en kommer från B, en kommer från Belek. Flasha bakom. Bakom. Hör någon mig? Ja. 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 Från B. Från B då. Kommer från A. Kommer från B. Conne, vet du? Nej, jag är Conne. Han kommer från A. Alltså, de här kolsen. Vilken sajt kommer han ifrån? Han kommer från B, men han kommer från A nu. Ja, så blir det ju faktiskt. Jag tar det. Ja, det stämmer ju. Jag bara fattar inte. En sitter i connector. Åh! Oh, de blev vägda. Bomben hoppar mot A. Jag har lite one way här. Ja, en är uppe mid. Nära site. Jag har den. Headshot. Vackert! Vatten. Nu håller vi kort. Håll kort! Kort! Alltså. Sorry. Mitt fel. Håll kort! Akta heaven nu. Garanterat en från heaven. En kort. En hell. Ja. Måste. En heaven. Han har hälften kvar. Ja. Åh, vilken nade! Snyggt! Ace! What the fuck! Oj. Ja, ah, det är B. Det är jävla massa B. Uppe, två vita. Till. Ja, okej.
Han har vi på site, de är på site. En är mid. Ja, de har kommunikation i alla fall. Det är bra. Nej! Nej, fan. Vi kan springa ifrån oss, han säger bara. Jag sitter. Åh! Snälla, se att du späckar mig. Nej, men jag såg när den landade. Nej! Åh! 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 Sprang lite fram och kollade. Nej men, oh, fan, jag trodde jag kom till svälla. Ja, jag vill ju ha min, mina kills nu. Hur kan ni gå fel? Jag är med från kort. Nära. En till. Jajamän! Jag har fri mot A. Upp på fight. Bomb droppar på sig. Let's go! Av. Let's go.